Tack så jättemycket och varmt välkomna hit allesammans ska jag säga. Det är fantastiskt att se så många samlade. Det är till och med så att min egen lärare från universitetet i Luleå i statskunskap är här. Och det känns ju lite extra pirrigt såklart. Det är jättehäftigt att se en sån stor samling av människor som har så många olika perspektiv på det här med utbildningsfrågorna. Och jag hoppas att vi ska få en riktigt fin och spännande och utvecklande dag tillsammans här idag. Vi kommer att ägna oss åt några av de viktigaste högskolepolitiska frågorna för tillfället. Vad är utbildningskvalitet och hur ska vi utvärdera den? Hur många utbildningsplatser ska finnas i den eftergymnasiala utbildningen och vad ska de få kosta? Hur kan vi öka internationaliseringen i den högre utbildningen? Och hur kan lärarutbildningen bli bättre och mer attraktiv? Men framförallt så kommer vi att ha möjlighet att utbyta idéer, tankar, åsikter med varandra. Det finns otroligt mycket kunskap samlat i det här rummet. Så att ta verkligen tillvara på tillfället att mötas och diskutera också i våra seminarier. Just i år så ser jag särskilt mycket fram emot att få lyssna till vår internationella gäst, professor Walter McMahon, som kommer från University of Illinois i USA. Forskningen är entydig. Utbildning lönar sig. Och McMahons forskning är väldigt intressant därför att den försöker att mäta något som kan vara väldigt svårt att sätta siffror på. Nämligen att utbildning lönar sig på så många andra sätt än bara i lönekuvertet. För trots att den högre utbildningen har en lång rad positiva effekter för både individen och samhället så är debatten väldigt ofta förenklad. Till exempel så fäster ofta politiker och potentiella studenter väldigt mycket uppmärksamhet kring eller vikt vid tillfälliga svängningar på arbetsmarknaden och vad man kan tjäna på den högre utbildningen. Nu visade inte vår mentometeromröstning riktigt på det. Det var bara 5% i den här församlingen som sa att vi har valt att utbilda oss på grund av att vi ville ha en högre lön. Det är andra faktorer som avgör och det tyckte jag var väldigt befriande att se att det såg ut på det sättet. De flesta vet ju att välutbildade eller högutbildade löper en avsevärt lägre risk att bli arbetslös än om man har en kortare utbildning. Och vi vet också att välutbildade har betydligt kortare arbetslöshetsperioder om det är så att man blir arbetslös än vad man har om man har en lägre utbildning. Och lönepremier och arbetslöshetsrisker är såklart väldigt viktiga utgångspunkter för när man funderar över vilken utbildning man ska välja. Självklart är det så att lönefrågan för oss som facklig organisation är väldigt viktig. Vi vill ju att utbildningen ska löna sig ännu bättre, inte minst för många av de kvinnodominerade yrkesgrupperna som är välutbildade men felavlönade i förhållande till det resultat och den kompetens som man har. Men att satsa på den högre utbildningen är en långsiktig investering. Både för individen och samhället. Och det är det på så många andra sätt än bara den lön som utbildningen ger. Walter McMahon kommer att redovisa siffror som han har tagit fram för Sverige. Och som faktiskt visar att den högre utbildningens avkastning är betydligt högre än vi ofta tror. Eller vad de allra flesta tror för både individen och samhället. De effekter som han har försökt sätta ett värde på handlar bland annat om människors bättre hälsa, ökat deltagande i ett livslångt lärande och också en starkare demokrati. Så jag ser väldigt mycket fram emot att lyssna på McMahon. Man kan beskriva det som att lönen är toppen på det isberg utav den högre utbildningens positiva effekter. Det är väldigt mycket annat också som den högre utbildningen ger. Som sagt, utbildningen har stora fördelar både för individen och för samhället. Och dagens och framtidens arbetsmarknad kommer att ställa allt högre kunskapskrav. Allting pekar i den riktningen. Och om vi dessutom ska orka jobba längre så är vi övertygade i TCO om att vi behöver utbilda oss mer. Fler behöver utbilda sig. Och därför så är det trist att regeringen inte har högre ambitioner för hur många som ska gå vidare till den eftergymnasiala utbildningen än vad man faktiskt har idag.
Regeringen har inte velat fastställa några kvantitativa mål, men eftersom EU-kommissionen har ålagt medlemsstaterna att faktiskt göra det, att fastställa nationella mål, så gäller nu i praktiken idag att andelen personer i åldrarna 30-34 år med minst 2-årig eftergymnasial utbildning ska uppgå till mellan 40-45% år 2020. Vi tycker att det är ett alldeles för lågt mål. Det innebär faktiskt i praktiken att vi lägger ribban lägre än länder som Sydkorea, Frankrike, Danmark och USA. Och jag undrar i all enkelhet hur regeringen tänker. Har vi verkligen råd att lägga ribban så lågt? Om vi vill möta framtidens arbetsmarknad, om vi ska klara konkurrenskraften och välfärden och se till att vi har ett gott samhälle att leva i, ja, då behöver vi se till att fler ges möjlighet att utbilda sig, inte färre. Och en viktig konsekvens av färre utbildningsplatser, det kan bli att den sociala snedrekryteringen faktiskt ökar. I december så kommer SCB med ny statistik och det ska bli väldigt intressant att ta del av den statistiken. Vi är bekymrade över att vi faktiskt går åt fel håll. Vi tror att snedrekryteringen kan vara på väg att öka igen efter att under en lång rad av år faktiskt har minskat. Och att det finns en tydlig snedrekrytering till den högre utbildningen, det är väl belagt. Det är fortfarande 7 gånger vanligare att ett barn till en högre tjänsteman än att ett barn till arbetare går vidare till den högre utbildningen. Om föräldrarna saknar gymnasieutbildning, då är det 21% av de barnen som går vidare till högre studier. Men om man har en förälder i forskarutbildning så börjar hela 83% i högskolan. Barns livschanser är alltså idag starkt beroende av deras föräldrars utbildningsnivå. Så vill inte vi ha det. Vi vill att alla ska ges likvärdiga möjligheter till den högre utbildningen. Det handlar både om individernas frihet och möjlighet att utvecklas i sitt liv. Men det handlar givetvis också om Sveriges framtid. Vi har inte råd att slarva med talanger i Sverige. Vi vill se till att barn och ungas potentialer och talang faktiskt får utvecklas fullt ut. Och här har vi utbildningspolitiken. Det här är en väldigt viktig fråga för utbildningspolitiken. Både för barns livschanser men också för den svenska konkurrenskraften. Det finns andra viktiga kvalitetsaspekter som vi i TSO har drivit länge. Det handlar bland annat om arbetslivsanknytningen och studenters kontakt med sina lärare. I januari så släpper vi en ny rapport som handlar om den lärarledda tiden i högskolan. I vår senaste rapport som vi publicerar 2010 så kunde vi se att 6 av 10 studenter fick då mindre än 9 timmars undervisning per vecka. Det är alldeles för lite. Och det ska bli väldigt intressant att se om det här har förändrats i den kommande rapporten. Och vi driver också kravet på att resurserna per student måste höjas. Inte minst så handlar det ju då om humaniora och samhällsvetenskap. Vi tror alltså att en ökad arbetslivsanknytning förbättrar utbildningen och underlättar inträdet på arbetsmarknaden för studenter. Vi vet att en ökad arbetslivsanknytning också är någonting som studenterna efterlyser. Vi har undersökt och sett, och det här var 2010, att var fjärde student under sin utbildningstid inte har någon som helst kontakt med arbetslivet i sin utbildning. Samtidigt vet vi att 7 av 10 studenter, de vill ha möjlighet till praktik inom ramen för sin utbildning. Men idag är det bara 4 av 10 som ges den möjligheten. Så här ser vi att det finns brister i kopplingen mellan utbildning, studier och arbete. Vi vet ju sedan tidigare också att möjligheten att komma in på arbetsmarknaden handlar väldigt mycket om kontakter.
Och vi tror att en stark arbetslivsanknytning i den högre utbildningen underlättar de här jobbkontakterna. Och vi tror att det kan vara särskilt viktigt för de studenter som har sämre kontaktnät. Till exempel de som kommer från familjer med en icke-akademisk bakgrund eller utländska familjer eller med utländsk bakgrund. En annan väldigt viktig del och faktiskt också ofta förbisedd del av den högre utbildningen, det är det livslånga lärandet. Till exempel kompetensutveckling för redan yrkesverksamma. Det här är en väldigt central fråga för TSO-förbundens medlemmar. Egentligen så kan man säga att det är ganska märkligt att så lite görs på det här området, eftersom vi också har en sån stor politisk enighet i Sverige om behovet av att faktiskt satsa på kompetensutveckling i den här globaliserade ekonomin där vi också ska jobba längre. Och det ska bli jättespännande tycker jag. Hoppas att ni tycker lika. I eftermiddag så har vi ett seminarium där TSO och Unionen tillsammans då släpper den här boken Kompetens var god höj, som handlar just om kompetensutveckling. Jag skulle vilja säga att den grundläggande utbildning som man får med sig eller som vi kommer att ha med oss vid inträdet i arbetslivet kommer att ställa, alltså det nya arbetslivet ställer högre krav. Det kommer inte att räcka att ha en universitetsutbildning och tro att man ska klara sig på den i det framtida arbetslivet. Utan vi behöver kontinuerlig påfyllnad. Och det handlar både om att alla måste ta ett eget ansvar för sin egen kompetensutveckling. Vi vet att människor vill göra det. Men vi vet också att det är allt för många som saknar rätt förutsättningar att kunna göra det idag. Det handlar bland annat om att man inte har råd. Det behöver skapas strukturer och system för det. Och det handlar också om att ens livssituation kan göra det svårt att, och ibland omöjligt att delta i de utbildningar som finns. Och med den här boken då, Kompetens var god höj, så vill vi visa på konkreta förslag på hur man ska kunna fylla på med ny kunskap genom ett helt yrkesliv. Vare sig det handlar om att vidareutbilda sig eller kanske skola om sig mitt i yrkeslivet eller för kompetensutveckling. Och vi ser också att ett ökat statligt stöd skulle vara väl investerade pengar för staten eftersom det ökar individens rörlighet och ökar tryggheten på arbetsmarknaden och gör också att svenska företag och verksamheter blir mer effektiva och mer konkurrenskraftiga. Avslutningsvis så skulle jag vilja sammanfatta TSOs viktigaste förslag och det är 5 punkter som jag vill lyfta fram. För det första, som jag har varit inne på, ge fler möjlighet att utbilda sig. Utbildning lönar sig både för individen och för samhället. Höj ambitionerna för hur många som ska studera på högskolan. Nummer 2, investera mer i utbildningskvalitet. Vi menar att insatserna bör riktas in på den lärarledda tiden, förbättra arbetslivsanknytningen och också stärka forskningsanknytningen. För det tredje, satsa på breddad rekrytering. Som jag var inne på, vi har inte råd att slarva med våra talanger. Vi vet att den sociala snedrekryteringen till den högre utbildningen är betydande. Vi är oroliga för utvecklingen och vi skulle vilja se en nationell åtgärdsplan med tydliga mål för att vända den här utvecklingen. För det fjärde, förbättra studenternas villkor. Låga studiemedel, dålig tillgång till studentbostäder och bristande trygghetssystem för studenter är sånt som hindrar människor från att utbilda sig. Jag vill också nämna TSOs förslag här till en reformerad arbetslöshetsförsäkring där vi har föreslagit ett särskilt studerandevillkor för att just stödja studenter, arbetslösa akademiker att kunna söka sig till ett arbete inom det område där man har investerat i en utbildning. Det är en väldigt viktig fråga för oss i TSO. Det handlar om att ta tillvara utbildningskompetensen hos de unga som idag kliver ut på arbetsmarknaden. För det femte då, hitta en lösning för det livslånga lärandet. Det är dags nu att gå från ord till handling.
Och om vi ska bevara den svenska konkurrenskraften så är det oerhört viktigt att vi ges möjlighet under ett långt yrkesliv att fylla på med ny kunskap, ny kompetens, sadla om, utveckla oss. Jag ser fram emot en väldigt spännande dag tillsammans med er. Det kommer mycket att bli vad vi tillsammans gör den till i våra diskussioner och samtal här under dagen. Så ännu en gång, varmt välkomna hit.